Ja, vi är med. Vi är med. Det är bra. Ja. Vad tänker du då, Harald, att huvudargumenten för att slå sig samman med nabokommunerna? Nej, jag tänker att det är ju spörsmål om att lave ramman runt folks liv och bidra bäst möjligt till att folk kan lyckas i sin liv, och det har både nog med att ha gränser mellan kommunerna som är tillpassade där folk bor och jobbar, och det är det inte idag, och det kommer i alla fall inte att vara det i löpet av de nästa 30, 40, 50 åren. Och så är det att ge goda tjänster till varje enkelt inbyggare, så solida tjänster att alla får ett gott tillbud från kommunen. Och det har jag tro på att vi trenger att ha ganska solida och stora fagmiljöer för att ta vare på också de svagaste och de som trenger speciella tjänster från kommunen.